Säkerhetsåtgärder för hemmet. Viktiga ord. Säkerhetsåtgärder för hemmet är av yttersta vikt för att skydda både människor och egendom. Genom att vidta olika säkerhetsåtgärder kan vi minimera riskerna för inbrott, olyckor och andra potentiella faror som kan uppstå i våra hem. Här är tio ord och deras betydelser när det gäller säkerhetsåtgärder för hemmet. Låsning. En grundläggande säkerhetsåtgärd för hemmet är att se till att alla dörrar och fönster är ordentligt låsta. Detta förhindrar obehöriga att komma in i hemmet. Larmsystem. Ett larmsystem är en elektronisk enhet som kan detektera inbrott eller andra oönskade händelser. Det kan varna både hushållsmedlemmar och säkerhetspersonal om detekterade hot. Bevakning. Att ha en bevakningstjänst kan ge extra skydd för hemmet. Bevakningspersonal kan patrullera området och reagera snabbt vid eventuella incidenter. Kameraövervakning. Genom att installera kameraövervakningssystem kan man övervaka och spela in aktiviteter i och runt hemmet. Detta hjälper till att identifiera eventuella intrång och kan fungera som bevis i händelse av en incident. Belysning, en väl trädgård och bostad kan avskräcka potentiella inkräktare. Genom att ha tillräcklig belysning kan man minska möjligheten till oönskade händelser. Brandlarm, ett brandlarm är en viktig säkerhetsåtgärd som kan detektera och varna för brand i hemmet. Det kan rädda liv och minska risken för omfattande skador. Brandredskap, att ha brandredskap. Som brandsläckare och brandfiltar, tillgängliga i hemmet är viktigt för att snabbt kunna agera vid brand. Fönster och dörrsäkerhet, förstärkta och säkra fönster och dörrlås kan förhindra att obehöriga tar sig in i hemmet. Det är också viktigt att se till att fönster och dörrar är i gott skick och inte lätt kan brytas upp. Säkerhetsskåp att ha ett säkerhetsskåp för att förvara värdesaker och viktiga dokument kan skydda dem mot stöld eller skador vid ett eventuellt inbrott. Säkerhetsrutiner, att etablera och följa säkerhetsrutiner i hemmet är avgörande för att minimera riskerna för olyckor och farliga situationer. Det kan inkludera att undervisa familjemedlemmar om nödnummer, evakueringsplaner och att vara medveten om potentiella faror i hemmet. Genom att vara medveten om och implementera dessa säkerhetsåtgärder kan vi skapa en tryggare och säkrare miljö i våra hem. Det är viktigt att komma ihåg att säkerhet bör vara en kontinuerlig process och att regelbunden uppdatering och underhåll av säkerhetsåtgärder är nödvändigt för att säkerställa deras effektivitet.